Hjärtlig välkommen till Gustafsson, talkshowen där en svensk går till Norge och möter väldigt, väldigt, väldigt många spännande personer från både Norge och Sverige. Mest från Norge idag, men ibland även internationella stjärnor. Men först av allt till ökenrally. Han kör ökenrally med livet som insats. Per Anders Ullevålsäter är här ikväll. Välkommen. Tack. När du sitter där på din motorcykel helt ensam i öknen, känner du att du är rädd för att möta döden? Du kan dö? Ja, det är folk som har dött i Paris-Dakar förr, så det händer. Jag är ängslig. Ja. Ja. Vi ska byta tema. Han har precis kommit ut med sin debutroman, journalisten och författaren Joakim Forssund. Välkommen! Tusen tack. Vi ska mer om dig senare. Men nu så ska vi först prata om en kvinna som ska bara bli klar med Ska vi dansa? Och sen så ska hon föda ut ett litet barn och gå in i ett år långt mammapermissionsperiod. Pia Lycke är här ikväll. Välkommen. Tack. Men vad är det egentligen som händer i förlagsbranschen? Ja, förläggare Arve Jurisen är här ikväll. Välkommen. Hon ska bara bli klar med sin mammapermission, men sen är hon tillbaka på tv-skärmen igen. Solveig Kloppen är här ikväll. Välkommen. Vänta lite. Är det någon mer som är aktuell med någon mammapermission? Du ska ha... Då borde ni sitta tillsammans. Jag vill ha er tillsammans. Jag har mamma. Kan du byta plats med mamman där? Blivande mamman. Hon ska föda. Ja, du får sitta där. Rubek. Där sitter du, just det. Du borde inte sitta bredvid den andra skådespelaren. Om du byter plats med mamma-permissionen där. Den ljusa mamma-permissionen. Du, Rybäck och mamma-permission byter plats. Så, om du reser på stjärten och går dit. Och så sätt. Så, just, nej. Du ödelägger du mamma-permissionstema. Gå tillbaka på din plats. Ni byter plats med varandra. Ja, ni är ju skådespelare. Du kan inte... Så, ja, sätt dig där. Nu händer ingenting. Nu sitter ni ifrån varandra. Nej, men gå tillbaka. Sitter du satt? Du kanske kan byta plats med dig kanske. Vi kan byta. Vad har du gjort någonting? Jag har skrivit roman. En roman? Vad handlar den om? Det handlar om en mor som dör och en son som reser hem till hembyn för att begrava. Ja, jag läste. Vi har inget tema om sönen som reser hem till hembyn. Utan då får vi din isolerad lite tema för sig själv. Vi kanske klipper bort den sen. Men då kanske vi kan byta. Vad håller du på med från din? Handbollsspela. Du handbollsspelare? Det är på Black Sverige. Kan ni byta plats så får jag handboll här nära Sverige så att det är ett tema för sig själv. Så, ja, då kan du ställa det. Hallå, bokmannen. Jag är hemskt ledsen. Men du vet, first must come first. Så, att, så är det. Apropå first things first. Tonight we have a British artist in the studio who is inspired by Robbie Williams. Welcome Danny Cowcart. But please, don't get crazy in the studio here like Robbie Williams did when he went at Skavland for 5 years ago. He just went, ooh, okay. don't touch the confetti bomb that's lying there. Don't touch the button. Don't touch? Please. Yes, don't touch. I'm getting some mixed signals here. Do you want me to touch it or do what you want me yes, to do? Yes, yes, don't touch the button. Yes. Oh, okay. Det är spontana ting i Gustafsson, men så är det ibland. Det är lite spontant så här, så får det bli. Tillbaka till ökenracet. När du sitter där på din motorcykel, alldeles ensam i öknen, är du rädd för att möta döden, att du ser döden i vitögat? Ja, inte så väldigt, men lite. Och du ska föda? Ja. Ja. Kan du känna igen dig i hans dödsångest när han åker på motorcykeln där? Nej, vad tänker du? Du ska ju föda, det är samma sak. Alltså, du ska ge liv och han ska dö. Så att det blir samma tema. När du sitter på motorcykeln i öknen i 150 och föder fram barnet. Är det ditt liv eller är det barnets liv som du är rädd för? Det hördes väldigt skummelt när du ser det på den måten. Ja, fantastiskt. Två historier som vävs samman till en historia. Det var allt för Gustafsson ikväll. Jag tackar alla ni som kom. Alla historier är inte lika intressanta, tyvärr, vi har inte tid. Men nästa vecka så är det 52 gäster som kommer och du är inte välkomna tillbaka nästa vecka. Tack så mycket.